Hej och välkomna till UR-akademin. Hej och välkomna hit. Hej Maria. Hej Andreas. Vi är kvar här på Nordiska museet ute på Djurgården. Ja. Och utställningen Traditioner. Och vi sitter kvar i det här påskriset också. Det är inte påsk längre, men det är så väldigt vackert det här viset, så vi vill inte göra oss av med det. Våren rasar på i en väldig fart som den brukar göra. Det är snart pingst, eller nästan snart pingst i alla fall. Ja, det är det. Och då infaller ju en av våra andra stora traditioner, nämligen bröllopet. Det är den stora bröllopshelgen framför andra. Och det ska vi prata mer med Johan Knutsson om härifrån museet alldeles strax. Innan vi träffar honom så ska jag bara säga lite kort om våra kurser idag. Vi har bland annat akvarellmålning och en serie om lera också som fortsätter. Och många andra trevliga praktiska serier. Här får ni alla tiderna. Vi ska köra tre tuffa övningar som vi strax ska illustrera. Och titta. Ja, det är så jättefint ut. Det bildar en liten mås där. Bra! Kan du stanna där, Stefan? Och lägg dig ett håll. Vi börjar på tonen A. Då tar vi ringfingret på tonen. Den är lite mer rödaktig i den här brända scenen. Spenat. Som vi ska ha i slutet. Mm. Men dessförinnan. Nu ska vi tala om bröllopstraditionen, hoppas jag, med Johan Knutsson som är intendent här på Nordiska museet. Men du har ont i halsen, jag vet inte om du har någon röst kvar. Mm, jag ska göra så gott jag kan. Ja, bra. Varför gifter vi oss egentligen? Idag handlar det nog mycket att för omvärlden, samhället, visa sin kärlek, markera att det här är ett viktigt ställningstagande jag gör. Men det var annorlunda förr? Då var det mer, handlade det mer om en allians mellan två familjer, och i synnerhet i jordbruksrika bygder. Hur kunde proceduren se ut när man gifte sig förr? Om du börjar ända från början så att säga. Ja, man kan säga att det var som en lång snitslad bana från den första känningen, trevaren, flörten fram till och med hemgiften och bosättningen. Och däremellan på vägen fanns det frieri, trolovning, bröllop och allting ackompanjerades av ståtliga gåvor. Ja, du jobbar i vanliga fall med folkkonst och då har du stött på det här med friargåvor. Vad var det för någonting? Det var gåvor från honom till henne under tiden fram till frieriet och trolovningen. Ett sätt att bereda marken för honom. Så länge hon tog emot gåvorna så var allting gott och väl. Och gåvorna kunde bestå av redskap, verktyg för kvinnliga sysslor i bondesamhället. Räfsor för höskörden. Skäkteträ för linskäktningen. Klappträ för tvätten. Kunde det vara så att en populär kvinna, hon mottog olika sådana här gåvor från olika friare och kunde på dem välja lite grann vem det var hon ville ha? Ja, inte när man kom in på friarestadiet. Då skulle hon hålla sig till en. Däremot det här med känning och trevare som kom lite före frieriet, där kunde hon få ta emot flera gåvor från olika pojkar. Men de var inte lika betydelsefulla. Men en skillnad var i alla fall att det här var beslut som då gällde hela familjen och inte bara brud och brudgum. Ja, när man kom fram så långt som till trolovning och slutligen bröllop, då var det en affär för hela familjen, hela släkten. Eller två släkter. Morgongåva, det är ju ett annat begrepp som idag mest betyder att man ger varandra en present eller någonting, men det var också annorlunda förr. Ja, det var mer ett en slags änkepension kan man säga. Ofta en bit mark, en jordegendom som han gav åt henne och som hon skulle få förvalta i det fall han gick bort först. Om hon blev den som ledde kvar längst så skulle hon få... Som en slags försäkring alltså. Precis. När upphörde det här? Ja, det blev ointressant kan man säga i med en lag som kom 1920 och som försäkrade henne all arvsrätt efter honom. Så hade det inte varit tidigare. Då blev det mer jämlikt mellan makarna. Ja, just precis. I utställningen här traditionen så finns det en monter där man visar ett svenskt bröllop av idag. Det kan se väldigt olika ut. Ja, det är det som är så fascinerande med vår tid, 1990-talet, att vi lever i mångfalden. Och ett svenskt bröllop, finns det egentligen? Vad menar vi med det? Det kan ju lika väl vara ett syriskt ortodox bröllop i Södertälje som ett bröllop i svenska stadskyrkan ute i Björknäs. Visserligen gifter sig de allra flesta fortfarande i stadskyrkan, men vi lever i en
allt mer breddad mångfald, och det här vill att spegla utställningen här. Tack så mycket för det, Johan Knutsson. Tack. Vi ska gå vidare och träna med aerobox, och idag så gäller det axlarna. Idag har jag ställt mig här på knä för att vi ska fortsätta att träna axlarna. José, vad tänker du göra med mig? Vi ska köra tre tuffa övningar som vi strax ska illustrera. Vi kör igång på en gång, tycker jag. Det blir mjölksyra, det blir skratt och det blir jobb. Låter bra. Nämnd ordning. Det vi ska göra först, en av oss sätter oss på knäna. Mm. Vi har redan förberett arbetet, satt den på knäna. Raka armar. Jag placerar mina armbågar, eller mina händer på hennes armbågar. Och medan hon för upp sina armar till ett sträckläge ovanför axlarna, så håller jag emot rakt ut, ja. Ända till armbågarna över axlarna nivå. Sen pressar jag ner och då håller hon emot. Hela vägen ner, och när hon är nere så ska hon pressa upp sina armar. Och då håller jag emot. Redo? Musik, tack. 20 sekunder arbetar vi. Färdiga? Ett, jag in. Vi pressar upp. Vi bakom håller emot. Ända upp och så trycker vi ner. Och vi håller emot ganska ordentligt så de får pressa i lite. Och i och med att det är färgfilm så kommer snart en röd nyans i ansiktet. Kom igen nu, jobba hela tiden ut här. Håll emot på nedvägen. Och vila och byta. Det är samma sak här. Färdiga. Ett, jag är. De bak får arbeta också. Pressa ordentligt ner. Kom igen nu. Bra jobbat. Det är arbete för båda parterna. Vi som sitter på knäna håller emot så de bak får jobba lite. Och gunga lite. Kom igen nu, sista. Sekunder kvar. Och vila. Ni där hemma fortsätter några gånger till. Vi ska använda oss av hantlar. Där arbetar vi mest på sidan av axeln. Mittdelen av axeln. Ska vi arbeta med baksidan. Vi tar varsina hantlar. Sätter oss fram på en stol. Eller i vårt fall en stepp. Lutar oss över knäna. Raka armar ska vi ha. Lillfingrarna är vinklade upp på taket. Vi arbetar upp med armarna. Upp i ett sträckläge. Så högt upp vi kommer, sakta ner. 10 sekunder i ett långsamt tempo och 10 sekunder i ett snabbt tempo. Och sen varvar vi om igen. Redo. Ett, kör vi. Långsamt tempo. Sträck ända upp. Hela vägen upp kör vi. Strama bak i axlarna. Och så kör vi med lite snabbare tempo. Hela vägen upp. Och hela vägen ner. Kom igen. Åh, det är bra. Och vi kör långsamma tempo. Sträck till hela vägen upp. Kom igen nu, börjar svida lite. Och smärmarna hela vägen upp. Och så kör vi snabba vändan. Biter ihop lite. Blunda bögarna, byta ihop tänderna. Och så pressar vi sista. Kom igen nu, sekunder kvar att jobba. Och vila. Bra. Vi lägger dem åt sidan. Den tredje och sista övningen vi visar använder vi oss av resorband. Som vi fäster under fötterna, båda fötterna. Se till att bandet är helt. Annars blir det lätt olycka. Gummin ska alltid vara hela. Ställer oss upp. Vi ska föra händerna och bandet upp till hakan. Så armbågen kommer över axeln i linje här också. Och så håller vi emot ner. Dra bandet ut med kroppen hela tiden. Undvik att få det ifrån er. Vi ska jobba med det i 20 sekunder. Redo?
Pepp kör vi, hela vägen upp. Gärna lite tempo upp och så håller vi emot på nedvägen. Tempo upp och håller emot på nedvägen. Inte utifrån kroppen utan håll snodden ut med kroppen hela tiden. Armbågarna över axel och höjd. Det är mjölksyra mellan öronen. Upp med armarna. Kom igen nu. Mogge. Lite till har vi. Kom igen nu. Hela vägen upp kör vi. Och vila. Där fick ni tre bra effektiva övningar som ni kan jobba med där hemma. Det var det hela. Det var det hela för idag. Ja, den här träningen, den är ju både ganska tuff och ganska hård och den kanske inte passar alla. Nej, jag tror att aerobox nog mest passar de som är medelålders och lite yngre. De äldre tittarna får nog svårare att hänga med. Ja, men ni ska inte misströsta för vi har faktiskt spelat in en ny träningsserie inför hösten tillsammans med den legendariske läkaren Folke Mossfeldt som en gång i tiden tränade i TV. Och den här serien kommer fungera även om man skulle vara 110 år tror jag. Bra. Nu ska vi sluta med träning och gå över till, om man inte menar fingerträning förstås, vi ska över till lera. Mm, lera med mera. Och idag så ska vi göra en och annan mås. Maria, ser du vad det här örhänget föreställer? Nej. Jo, det gör jag. Två fina måsar och en sol. Ja, det var ju skönt att du kunde se vad det föreställde i alla fall. Vi ska fortsätta att arbeta med senitlera idag. Precis som vi gjorde förra gången. Men till skillnad från de smycken vi gjorde då, som hade ett mer abstrakt motiv, så ska vi idag arbeta med mer föreställande. Det här var ett exempel på det. Ja. Men innan vi börjar nu så ska vi prata lite grann om den här senitlera. Vad är det för något? Ja, senitlera är ju en plastlera som du kan bränna hemma i din egen ugn. Mm. Var köper jag den? Du köper den antingen i en konstnärshandel eller i en färgbutik. Du får fråga runt lite var de kan ha den. Mm. Vad kostar den? Ett paket som är ett ganska litet paket, ungefär så här stort, kostar 16 kronor. Mm. Så att du kan köpa ett antal olika färger och kombinera. Mm. Kanske man tycker det är lite dyrt men man behöver inte så mycket när man gör smycken. Nej, precis. Du kan ju precis jobba ganska litet med smycken så att det går ganska bra. Du ska visa hur du gjorde örhänget men jag står här med ett fint hårspänne som du också har gjort. Mm. Du kan börja med att prata om det. Ja, det här hårspännet har jag gjort med hjälp av en platta, har jag valt en svart platta som jag har anpassat efter den här klämman som jag också har köpt i en konstnärsbutik. Du har kavlat ut en svart senitplatta. Precis, jag kavlade ut den här svarta senitplattan och skar till den. Ovanpå den plattan så la jag ett antal blommor som jag byggde upp med blomblad efter blomblad och tryckte på. Brände du den svarta plattan innan du satte på blommorna? Det gjorde jag inte utan jag la på de obrända blommorna på den obrända plattan. Och därefter så körde jag in det i ugnen. Så allt bränns tillsammans? Ja, det gör det. Och då brände jag det här i ungefär 100-130 grader. I 15 minuter hade jag in den. Och klämman? Klämman. Gjorde du med den? Satte du på den efteråt? Ja, den satte jag på efteråt när den hade svalnat, när den hade kommit ut. Och då klistrar jag på den med vanligt kontaktlim. Så det var väldigt enkelt. Har du fått ett personligt hårspänne? Ja. Som ingen annan har? Mm. Det var ett exempel. Nu ska vi titta på örhänget. Ja. Och det här örhänget, det har vi byggt upp på ett lite speciellt sätt. Och det skulle jag kunna visa er nu. Här har vi då det färdiga halssmycket som jag har gjort med den här metoden.
Och jag har byggt upp den med en metod där jag börjar nerifrån och går uppåt i bilden. Då har du börjat med att skissa då en teckning? Ja, jag började med att skissa. Jag skissade i färg så att jag kunde se precis vilka färger jag fick ut. Och då när jag skissade upp den så tänkte jag också på hur jag skulle bygga upp själva motivet med mina lerbitar. Och det är väldigt bra att göra det innan så att man vet ungefär hur man ska gå tillväga. Kan man säga att det är samma metod som när man väver? Ja, det är precis samma metod faktiskt. Du bygger bilden nerifrån och upp? Ja, precis. Och nu har jag då tjuvstartat lite här och gjort i ordning ett antal bitar. Det behöver inte ni göra hemma ifall ni gör det, men det är lite för enkelhetens skull här då. Och jag har börjat med att kavla ut en liten bit som fungerar som himlen under måsarna. Den här biten. Och de här två korvarna kommer fungera som luften under vingarna på måsen. Och då gör jag så att jag helt enkelt lägger på de här korvarna. Tar en tunn platta som ska bli mås. Och lägger den över så här. Så att man trycker ner den i mitten också så att den får en liten kroppsform. Över guppen. Över guppen, precis. Och sen skär vi av här ungefär. Det är ganska bra. Sådär. Och nu bygger vi bara vidare med de här blå bitarna runt omkring som då ska bli himmel. Så här. Trycker vi fast dem lite. Som att lägga pussel. Som att lägga pussel. Ett pusselsmycke. Här har vi gjort en liten sol. En vanlig rund utkavlad gul korv. Så bygger vi vidare så här. Då ska vi se hur det här blir. Så där. Så har vi sista biten som vi trycker på. Så. Nu börjar det likna något. Nu börjar det likna någonting faktiskt. Och då gör vi så att vi tar och kavlar ut lite. Så att det går ihop i kanterna. Man behöver alltså inte använda något lim eller någonting annat här för att få bitarna att foga samman. Utan de går ganska smidigt ihop av sig själva. Och nu vill jag ha den här lite rund. Så jag trycker till kanterna lite på det här viset. Så. Och rullar. Där. Nu är det spännande moment. Vi ser om det har blivit någonting. Tar vi skär. En profil. Det är bra att ha en ganska skarp kniv så att man kommer lätt igenom leran. Så där ska vi se. Det här blev jättefint. En mås och en sol. Och då kan man alltså skära ett antal. Så får du en hel serie smycken. Precis, och de kan jag då forma till och göra precis som jag vill med. Ifall jag vill göra örhängen eller ifall jag vill göra halssmycken så kan jag göra det. Mm. Inte dumt. Jättefint. Vi ska fortsätta. Det blir mera måsar nästa gång vi ses. Men nu ska vi lämna leran och gå över och ägna oss åt tyg. Vi ska trycka på tyg. Mm. Måla. Vi ska trycka och måla på t-shirtar. Mm. Visa på. Så, nu har vi gjort smycken i lera. Och vi sitter ju som vi sa mitt i den här utställningen Traditioner på Nordiska museet. Och nu ska vi faktiskt gå över till en tradition i vårt program. Mm. Det handlar om vår simskola som ju inte nog med att den går i repris. Det är också det nionde avsnittet vi har kommit fram till. Så om man följer den, då är det en riktig tradition. Idag så handlar det om ryggsim. God morgon, god morgon och välkomna till UR-akademins serie Simma lugnt. Förra gången så fick ni smaka lite grann på det här lite spännande simsättet som alla andra utom vi själva tycker att vi kan bra. Så det var frisimmet. Nu ska vi vända lite grann på steken och så ska vi nosa lite på ryggsimmet ska vi göra. Och vi ska fortfarande ha hjälp av våra kamrater och lite plattor. Och kamraterna heter som vanligt Stefan, Barbro, Sandra och jag heter Sven-Erik.
och vi går i vattnet. Här får du en utav mig. En och en. De här plattorna tror jag fortfarande att ni kan låna på baden. Och är det inte så att ni kan göra det så kostar de inte många kronor. Och de finns i ganska välsorterade sportaffärer. När vi nu ska testa på ryggsimmet så ska vi börja med benen. Det är samma benspark som vi hade när vi simmade ryggsim eller bröstfrisim. Och vi lägger den här plattan bakom huvudet för att få lite stöd för det och lite trygghet också. Sen sparkar vi på samma sätt med sträckt vrist här borta. Sträckt vrist, mjuk knät. Och här har vi verkligen tillfälle att titta själva på sparken hur den ser ut. Att den ligger en decimeter under vattenytan. Och är snabb och riktigt alert. Jag visar en liten bit först. När vi slutar där så går det väldigt bra att sätta sig ner för att komma tillbaka. Då provar vi med lilla Sandra. Stanna där Sandra, vi tittar lite grann på dina ben när du simmar tillbaka nu. De är lite stora i sparken. Lite mindre spark, då vänder du och kommer tillbaka. Såja, den ser bättre ut. Den ser bättre ut. Bra. Så provar vi med Barbara. Jag hjälper dig att starta. Så, lugnt och fint. Och så tittar du på fötterna nu var de här. Där ja, så trycker du ifrån vattnet ordentligt. Bra. Nu vänder du. Och du har full koll på fötterna där när du ligger och tittar. Jättebra. Mycket bra. Så tar vi Stefan. Så. Där ja. Så ja. Kolla tårna nu. Det är bra. Så vänder du. Bra. Kan du stanna där Stefan? Och lägg dig ett tag. Vänta, lägg dig igen. Nej, här, så. En sak som Stefan faktiskt gjorde bättre än de andra, det var att han la plattan så här ut efter vattnet. Både Sandra och Barbro fällde upp sin platta så här. Det blir ju lite broms, naturligtvis. Så försök att få plattan att ligga i vattnet. Bra, vi provar en gång till. Liten ilsken spark ska det vara, längst bak. Där ja. Som en gräddvisp ska det vara. Så vänder vi. Jättebra Sandra. Och då vek du ner din platta lite bättre den här gången också. Då ska jag visa för er nu hur vi ska göra när vi går tillväga med armtagen. Här behöver ni vara två. En som hjälper dig. Och anledningen är att när vi ska öva armtagen så bör någon gå här och köra på den här skottkärran. Och den, hon som ligger här kan naturligtvis känna sig lugn och bra också. Eller hur? Du litar på mig? Bra. Och då börjar Sandra. Lite försiktigt och veva en arm i taget. Rakt bakom huvudet. Lugnt och fint. Lugnt
och fin. Rakt bakom huvudet. Och så vänder vi. Vänta ett tag. Och så går vi igen. Lugnt och fin. Lugnt och fin. Rakt bakom huvudet. Rakt bakom huvudet. Det är samma fenomen här som med bröstsimmet. Där framme händerna. Frisimmet där framme händerna. Och ryggsimmet där framme händerna. För vi simmar ju åt det där hållet. Då provar jag med Stefan. Så börjar du inte simma fast jag säger till. Nu lägger du dig bak. Ligg bak. Så. Avkoppla. En arm i taget. Rakt bakom huvudet. Bra. Lugnt. Bra. Då vänder vi. Känner du att jag bär dig ordentligt? Ja. Ja, slappna av då. En gång till. Bra. Rakt bakom huvudet. Det är mycket bra. Så. Stopp. Och sätt dig. Så vi bär dig. Så. Litar du på mig? Jag får lov att göra det. Du får lov att göra det. En arm i taget och rakt bakom huvudet. Och så. Där ja. Och så drar du. Fint. Det är bra. Och så vänder vi här. Stopp. Här inträffar ju en del saker. Och det är att det stänker när vi ligger här med huvudet uppåt. Och jag hoppas att ni har fått den här lilla säkerheten nu. Att ni står ut med det där stänket. Det är ju det vi har tränat på förut. Då kör vi igen. Ja, det är bra. Stopp. Och så sätter du dig. Så. Sådär. Det var mycket duktigt gjort. Ska vi försöka att få Sandra att simma med ben och med armar en gång bort och tillbaka. Jättebra. Armarna ligger precis bakom huvudet. Och benen kommer allra sist. Det där ja. Det där är också bra om någon kan hjälpa till när man kommer in i mål. Eller in till kaklet där så man inte slår i handen och gör sig illa. Ska vi prova en gång med Stefan också? Tänk nu på att sträck på dig. Det är precis som hem i sängen. Ligg rak. Upp med häcken. Såja. Bra. Stopp. Lite mera fjutt i benen. Där ja. Mycket bra. Mycket bra. Och så tar vi Barbor. Bra. Huvud bakåt lite så. Och så vevar vi på. Sådär ja. Och dra i vattnet. Bra. Stopp. Tryck på i benen nu också. Där ja. Ser mycket bra ut. Jag har mycket duktiga elever i den här gruppen, det måste jag säga. Till nästa gång, vi ses igen. Simma lugnt. Tidigare här i UR-akademin så har vi ju lovat att skicka ut material till Anitas dragspelskola. Det är lite noter och tips och annat sånt. Och det har kommit in väldigt många svar. Det har jag gjort. Vi har fått massvis. Så det kommer att ta lite tid för oss att skicka ut de här, men de kommer. Och är det någon som ännu inte har hunnit skicka in så går det bra att göra det nu. För vi har kvar både noter och tips som Anita har gjort i ordning. Så skriv till oss. Och då ska ni göra så att ni skickar oss ett A4-kuvert med ert namn utanpå och så ska det vara frankerat för 115 gram. Mm, det blir 14 kronor det. Och adressen den får ni som vi sa förut i slutet av programmet. Idag så ska vi lära oss att spela den första melodin som går i moll. Det är Kalinka. Och så är det en melodi till också. Bei mir bist du schön. Har inte Elvis kört den? Nej, det tror jag är knappast troligt. I alla fall inte på dragspel.
har alla melodier vi spelat gått i dur. Så nu tycker jag att det är dags att vi tar en melodi som går i moll. Och det blir Kalinka, som vi hörde alldeles nyss. Den går i D-moll. Vi ska börja med att titta på melodin, hur den är uppbyggd. Vi börjar på tonen A. Då tar vi ringfingret på tonen A. Jag hörde, jag gjorde liksom en lång ton och drog igång den hela. Så själva melodin, kan man säga, kommer igång när vi går vidare till nästa ton som är G. Och då kommer vi att spela väldigt mycket på G och E, F, G. Så vi börjar med långfingret på G, tummen på E, pekfingret på F. Och sen går vi ner till D. Det är liksom nästan hela melodin. Vi tar det en gång till. Först A. Och sen D. E. F. G. E. F. G. Och sen F. E. Och D. Och sen när man tar om den här melodin, då brukar man börja med två A. Och här gör vi också två G. Då tar vi och tittar på kompet till den här. Den går alltså i D-moll. Vi börjar med att leta reda på vårt C, som är vår geografiska orientering här. Och från C går vi upp till G. Den ska vi inte heller spela på, utan vi fortsätter ett steg till upp till tonen D. Eftersom den här nu går i moll, så kan vi inte använda dur-knappen som ligger bredvid. Utan vi hoppar över den och tar nästa knapp lite snett ovanför. Det är alltså moll som ligger där. Vi kan prova växla mellan D och D-moll. Vi ska också ha ett till ackord. Och då ska vi ta A som ligger ovanför. Så vi fortsätter med ringfingret upp, rakt ovanför, och spelar A, och då tar vi A-dur. Eller sjuan, som ligger på samma ställe som de sjuor som vi har spelat förut. Alltså att man hoppar över mollknappen och tar sjuan. Men det går också bra med vanligt A-dur. Det är de två ackorden vi ska ha i Kalinka. Och vi stannar kvar i A, för det är faktiskt där vi ska börja. Det är nästan mest A-ackord i Kalinka. Vi kopplar ihop det med melodin. Först tar vi A ensamt, som en upptakt. Och sen lägger vi på A. Och inte förrän nu, när vi kommer till D i melodin, då går vi också ner till D och D-moll. Tillbaks till A, eller A7. Så slutar vi på D-moll. Det är alltså inte så många D-moll i den här, utan mest A eller A7. Och Kalinka, den kan man spela på det viset så det blir riktigt, riktigt ryskt. Det är så att man börjar väldigt långsamt och sen låter den dra igång, ungefär som ett lokomotiv som accelererar. Då blir det bra sväng på den här melodin. Först ett långt A. Till melodi i D-moll. Och det blir den här som man på svenska brukar kalla för bär ner mig till sjön. En av mina favoriter. Och vi ska börja också här med att titta hur melodin är uppbyggd.
Den börjar också på tonen A, fast det låga A. Där tar vi tummen. Sen hoppar vi upp till F. Spelar E, D. Det gör vi två gånger. Det kommer precis likadant. Sen fortsätter den med F, E och en ny ton som heter cis, som ligger mellan C och D. Det är den svarta pricken där. En gång till tar vi den melodin. Låga A och upp till F. Upp till F. Och så byter vi F, E, sis. A, till E, E, D. Det är den första delen. Vi går vidare och tittar på mellandelen också på den. Då börjar vi på D och går stegvis upp till G. E, F, G, D, G. Den växlar där mellan G och D, så går den tillbaks. Nu växlar vi mellan F och D. Börjar från D och går upp till G igen. D, D, D och tillbaks. Och den här gången kör vi tre A:n. Och sen tar man första delen i repris. Vi tar och tittar på ackorden som hör till. Det är ju D-moll förstås, det är där vi ska börja. Så vi tar C, hoppar över G och hittar vårt D och moll. D och mollknappen där. Och det är det vi kör väldigt länge. Vi har en upptakt på A och sen när F:et kommer då kör vi igång med D-moll. I melodin och byter till de här E, cis och A. Det blir faktiskt ett A-dur-ackord om man lägger ihop dem. Då ska vi förstås ha A i basen, så vi hoppar från D upp till A. Och tillbaks till D. Det är alltså D, moll och A-dur, eller A7. Passar också bra. Mellandelen. Då ska vi börja med G, fast inte dur, utan vi tar moll här också. Så vi glider ner från D-moll, rakt ner till G-moll. Och det kommer när vi kommer upp på G. G-moll. Och tillbaks till D-moll. G-moll. Nu är vi framme vid A i melodin. Då hoppar vi över D och går rakt upp på A. Det kan man behöva öva några gånger. Det där språnget mellan G upp till A. Och sen blir det som från början. Kreativa ska vi fortsätta att vara, men nu handlar det om måleri
Mm, det är alltså vår serie om akvarellmålning som går vidare. Och idag så har Mikael Södlund flyttat ut i naturen, eller i alla fall ut på Skansen. Vi ska måla av djur. Det ska vi göra. Vad är det för djur, Hanna? Det är någon form av oxe, va? Ja, det, eller ja, vicenter är det vi ska lära oss att måla idag. Ja, det är ju ganska bra att ta ett djur, för djur har gärna en tendens att försvinna så där man vill måla av dem. Ja, det såg man faktiskt med Mikael Sörlund också, för han skulle måla av vildsvin först han hade tänkt, men de sprang bara omkring, så det fick bli de här vicenterna istället som var i samma hage. Det är ju bättre då med ett stillsamt djur, men om man nu vill välja något annat, har du något förslag på ett djur man kan måla av? Ja, ett väldigt stillsamt djur är ju snigel faktiskt. Det är ganska bra. Det är ett bra tips med snigeln. Vilka djur tror man ska undvika om man är ute i naturen och ska måla akvarell? Ja, jag skulle väl kanske undvika just sill, snok och fluga. Det tror jag är ett bra tips. Ja, idag är vi utomhus igen. Vi är på Skansen bland alla djuren och jag ska försöka måla av de här vicenterna. Jag hade tänkt att få med några vildsvin också, men de är så snabba och viga och befinner sig i ett annat område utav inhägnaden här. Men det är ju annars skoja djur att måla av. De är kraftfulla och stora, både vildsvinen och de här vicenterna. När man gör djur utomhus så här och målar av dem, så gäller det ju att arbeta snabbt och ha ett slags memorerande minne, att man bildminne som fryser djuren i de positioner som man tycker verkar spännande. Och då gäller det att vara med sen, dels att man ser naturligtvis, iakttar djuren när de intar intressanta positioner. Det kan man ju göra kanske så här i en djurpark och kanske också om man har tama djur hemma. Målare har ju målat av djur i långa tider. Och i Sverige finns det många kända djurmålare, alltifrån Bruno Liljefors och liknande mer realistiska målare. Men eftersom jag håller på med lite snabbare skisser idag, så tänker jag visa en bild av Arosenius, som är en rolig målare och också är den som gör snabba impressionistiska bilder. Här har han faktiskt gjort bilder på grisar också. Det är inte vildsvin här. Men han har jobbat snabbt och hittat karaktären, både med den ledsna magra grisen och den glada och feta grisen. Ja, vi är utomhus och målar idag och vi kanske ska prata lite om utrustningen som är lämplig att ha när man målar ute då. Färgerna i färglådor som är portabla, det har vi gått igenom tidigare. Idag tänkte jag nämna lite om block. Att spänna upp papper och sånt på tunga panor kan vara besvärligt utomhus. Praktiska block finns i olika små storlekar. Och då är de färdiglimmade så här, så att det är lim i kanten på blocket, så att pappret knorvar inte till sig när det kommer vatten på det. Och det finns alla möjliga olika storlekar och tjocklekar på de här pappren. Penslarna kanske vi också ska säga något om. Det finns ju alla typer av penslar. Allt ifrån den här spetsiga, fina och ganska dyra penseln, som är då en slags rundpensel liksom de här tre andra. Det betyder att de har håren eller fästade i en rund form. Det här är en så kallad platt pensel som jag tog med mest för skojs skull. Det är faktiskt en stenskottspensel som man förbättrar
skador i billacken med, men den har visat sig fungera bra även i akvarellsammanhang. Det här är också en pensel som kommer från ett lite annorlunda sammanhang. Det är en så kallad förgyllarpensel som är utav nöthår i åren här uppe. Det är bra egenskaper. Man tar det faktiskt från djurens öron när kvaliteten på håren är bäst och passar till det här. Det ska ju kunna fastna mycket vatten i en bra pensel. Det är det som är poängen. Det är redskapet att hämta upp vatten och blanda den i färgen och att den finns kvar i penseln och att den räcker för ett långt stråk över pappren, över pappret. Och en sån jättepensel har jag här. Det tror jag också är nöthår. Den kan man göra när man ska ha stora laveringar och liknande saker. Ja, sen är det att sitta en stund och titta var man har de här djuren. Jag har skissat en del innan och det kommer att bli mycket skissande. Då har man lämpligt med sig blyertspenna eller något annat. Om man bläck så flyter det ut sen när man målar. Men det kan bli också en spännande bild faktiskt med ett lite utfluten bläckkontur i bilden. Annars är det blyert som gäller. Och jag har börjat lite här med att lägga upp några bilder på de här vicenterna som rör sig lite trögt och långsamt in i parken. De har ju sin karaktär de här med ganska stora tunga kroppar och en puckelliknande rygg, i alla fall den här kraftiga tjuren här borta. Röken står ur näsborrarna idag och det kanske man kan göra intressant i akvarellen genom att man egentligen kanske jag skulle ha haft lite mer täckvitt när jag hade gjort det. De färger som jag använder har jag också gjort ett prov på. Som jag sa i tidigare program så är det ju svårt att se de här mörka färgerna när man ser dem i färgkopparna. Utan det kan vara bra att dra upp dem på ett vitt papper. Idag är det mycket bruna klanger och mycket jordfärger. Umbran här, brända umbran som är lite rödaktigare än den råa umbran. Sen kommer elfenbensvart och sienna som också är en jordfärg. Den är lite mer rödaktig i den här brända sienan. Även om djuren ser väldigt jämnbruna ut så är det faktiskt små skiftningar i pälsen och det gäller att vara vaksam på dem så att man ser vad man gör. Nu har jag haft umbran här uppe, den råa umbran som är lite gulaktigare. Den är lite ljusare. Sen så tänkte jag här uppe i skarven komma med ett ljusare parti. Jag får se vad jag använder, om det blir någon slags toning i sienan där. För där är det ju spännande med hårpälsen som ljuset silar igenom. Den blir nästan lite orange-röd där uppe. Så vi ska lägga lite vatten där först. Sen kanske man måste torka och suga upp lite av det så att man får den där lite ljusare tonen.
Utomhus och djur. Det är kyla och också en viss kyla i iakttagelsen som krävs. Man får arbeta snabbt när man gör de här bilderna ute. Men kanske ligger också skärmen i att det går rätt så fort. Därför att man ska vara... Det finns en viss rörelse i hela bilduttrycket som jag tror bara är bra just när man gör den här typen av bilder. Nästa gång så ska vi gå in igen. Men vi ska fortfarande arbeta med utomhusmiljön, men kanske genom ett fönster, lite mer ombonat. Jag tänkte vi ska måla stad och stadsbilder nästa gång. Ska jag försöka att avsluta den här målningen med Vicenterna. Där fick ni se hur man kan fästa en vicent på papper. Just det. Dagens soppa som vi är framme vid nu, den har kända anor. Den kommer från restaurang Cranks i London. Och den är lite annorlunda faktiskt. Det är potatis bland annat i och spenat, tomat och torrjäst. Det låter lite märkligt. Mycket märkligt. Den heter Potage Malakoff. Ja, vi är i Rosendals trädgård i ett växthus. Men soppan vi ska göra idag, den kommer ifrån London, ifrån restaurangen Cranks. Och det är en soppa som är baserad på grönsaksbuljong. Och i den så ska vi ha lök som vi har brynt. Nej, jag stod och skrattade. Du tog över. Jag fick inte säga något. Varsågod, du får säga nästa sak. Har du sagt att vi ska ha tomat i? Nej, det är inte sagt. Tomat ska vi. Vi ska ha morötter. Potatis. Och vi har... Du har sagt att vi har brynt löken. Det har du sagt. Okej. Okay. Spenat. Som vi ska ha i slutet. Mm. Men dessförinnan. Persilja. Och soja. Ett lagerblad. Och också lite torrjäst. En tesked. Så. Lite vitlök på slutet har du sagt. Eller det ska vi pressa i. Det ska vi pressa i. Löken är klar. Nu är det bara att ha i de övriga ingredienserna. Ska grönsakerna då koka i buljongen så vi kan ha i den på en gång. Hur mycket buljong är det? Det är drygt en liter. Så. Jag pressar ner en vitlök också. Ja. Ta. Ska ha soja. Ska jag lägga ner lagerblad? Ja. En. Måste vi vara så här noga? Idag är vi noga. Okej. Okay. Två. Torrjäst. Mycket. En tesked. Nämen, titta på den.
Stopp. En tesked tar gäst. Vi har glömt något. Vad? Persilja. Persilja. Så. Bra. Det ser gott ut. Och nu så låter vi soppan koka upp och sen så får den sjuda i 30 minuter. Ställer vi klockan. Ska jag lock på? Ja, det kan vi ta i början. 30 minuter och sen så ska spenaten i. Det regnar in. Ja, 30 minuter har gått. Och nu ska vi titta på vår soppa. 1, 2, 3. Så den ser den ut. Ska du röra lite grann? Men den är inte helt klar. Nej, det ska, vi ska ha spinat i. Ja. Ska jag lägga spinat i? Ska i. Så. Och det är 1 hektar spinat. Mm. Hur länge ska vi vara i? 10 minuter. Oj, nu regnar det. Ska du... Sådär. 10 minuter så ska... Så är soppan klar sen. Sätter vi den på värmen. Så. Du har 10 minuter kvar till det du har gjort med också. Mm. Vad börjar vi med? Vi börjar med grönsaksbuljong. Drygt 1 liter. Och i grönsaksbuljongen hade vi en morot, vi hade lök, vi hade potatis, persilja hade vi också. Vitlök. Soja. Vad mer? Torrjäst hade vi också. Torrjäst och det var inget mer. Nej, det var inget mer. Salt, peppar. Salt och peppar också. Och sen bröd till. Mm. Nyttig soppa. God. Den doftar jättegott. Med det receptet så var UR-akademin slut för den här gången. Mm. Vi har varit här på Nordiska museet och pratat om traditioner. Vi sitter mitt bland påskvis, det har vi kanske inte pratat om idag. Nej, vi har inte pratat om påsk, vi har pratat om bröllop. Mm. Det ska vi inte göra nästa gång, för då lämnar vi Nordiska museet och flyttar tillbaka på Skansen igen. Mm, en bit bort här på Djurgården bara. Är det vi förresten? Nej, det är ju inte alls vi kommer på, utan det är ju Gun Hägglund faktiskt som sitter där som är programvärd då. Och hon kommer träffa Anna-Greta Leijon, den nya Skansen-chefen bland annat. Vi får säga hej då för den här säsongen, för vi ses inte mer. Man kan kanske våga säga glad sommar till och med. Det tycker jag man kan göra. Ja. Glad sommar. Glad sommar.